bara på min kuka. Almost done. Hur mycket deg har du kvar? Noll. Har hon inte? Nej. Varför jag också gör en kuka? Jag lägger tillbaka den. Ja, det tror jag på. Fan, är ju snyggare än Eiffeltornet. Men du måste ju... du måste ju snurra runt den lite. Ja, man får sitta fast först. Nej, det var plattan i mattan. Det blir jävla helikopter. Så kanske du står upp i en klubb. Rätt på magen. Man flyger rätt in i det. Kanske flyger in i arslehåren på det. Ja. Kör plattan i mattan. Nej, alltså jag kommer få lira för hela datorn. Alltså då är det rip. Häll på allt vatten, det är lika bra. Jävlar, man skulle bli med det nästan. Nej, fy fan vad grej. Oj. Gotta form the top here. Nej, men du måste ju runda runt den. Du får köra, så måste du göra ett mönster på den. Ja, men jag måste forma kuken först. Ja, jäklar. Oj, dang. Vad ska du ha för mönster på den då? Jag tänkte ett hakors eller någonting. Det är grymt att säga om Steam och gör 6 tittare. Nej, kanske en svensk flagga. Men Alabama nigger and I wanna be free. Sådana ord säger vi inte. I'm an Alabama ip and I wanna be free. Bra. Får man säga så? I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Free will have någonting. Oj, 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 oj. I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Free from hell of the ACP. Free from hell and from the ACP. Det ser lite legit ut som en kopenis. Vad är det puggen gör liksom? Kan jag trycka ner puggen lite? Ja, köp den här arslet på streamen, ja. Vem ska vi ha? Jävlar, vilken donger. Det ser legit ut som en penis. Snoppen har varit riktad på streamen. Men nu kan du köra plattan i mattan, nu är den torr och fin. I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Du kan sjunga den medan du slår på den. I'm an Alabama nigger and I... I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Hey, what hell from ACP? I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Free from hell and ACP. Nothing. I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Det måste vara perfectly rounded, liksom. I'm an Alabama nigger and I wanna be free. Free from hell and ACP. Ja. Va? Vad sa du? Tänker jag på mitten.